Hejsan, Tobbe här. Det är den 5 september och vi ska ta en titt på OMXS30. Som igår tuffade på upp till 14.02, stängde i den nedre delen av kursstapeln. Vi har visst mått av osäkerhet. Och jag tror att den osäkerheten kommer att fortgå fram till efter att placera kollektivet och marknaden har tolkat sysselsättningssiffrorna som kommer från USA klockan 14.30 idag, veckans viktigaste siffra. Jag har sagt det tidigare och jag får av någon märklig anledning en massa mejl om varför jag är så negativt inställd till att köpa här. Jag är inte negativt inställd, jag bara anser att den här zonen här uppe mellan 1400 och 1410, den har än så länge vid flera tillfällen lockat till sig säljtryck och köparna har vacklat när den här nivån har närmat sig. Och därför så vill jag se att den rensas ut och rensas ut med kraft innan vi börjar ta position för uppgång. Alternativt att vi får en rekyl och ser att köparna kommer tillbaks, gärna med tilltagande volym. Nu hade vi visserligen betydligt högre volym igår och i förrgår än vad vi har haft som snitt. Jag vet inte om vi kan se det här. Som snitt, eller betydligt högre, men i alla fall något högre än snittet här då. Och det är ju positivt i samband med uppgångarna. Vi har dessutom köp i MACD och vi har en positiv trampolin. Så det mesta är positivt, det är inte det jag säger. Det är bara det att riskkvoten att ta position här. För var ska vi lägga stoppen om vi nu köper här? Köper ett utbrott av 14.02-14.03. Var ska vi då lägga stoppen? Här. Ja. Då har vi 12 punkter ner till stoppen och potentialen då, ja, den är inte mycket mer än 6, 7, 8, max 10 punkter. Och i det här, när vi då har den här typiska, när vi har ett trend utseende, då tycker jag det är för dålig riskkvot. Däremot när vi köper jämviktspendling, då måste vi kosta på oss en väldigt dålig riskkvot. Det är liksom en del av spelet när vi jobbar med jämviktspendling. Vi måste hålla isär och använda rätt typ av verktyg, att försöka använda en hammare när vi ska skruva i ett spik. Det brukar inte gå så bra. Det är samma sak här. Försöka tillämpa jämviktspendlande strategier i en trend. Det är inte heller så bra. Och det här får vi ändå räkna som en trend och en trendcykel. Och så är det. Sen hör det ju till saken också att rent historiskt så är det här en av de sämsta veckorna på året den vi går in i nu. Historiskt så har OMX fallit med 3,6% de senaste 25 åren i genomsnitt den närmaste veckan. Och det är ju också bra att ha med oss, även om det inte är någonting som vi tar position efter, men det är ändå bra att veta att så ligger det till. Så när alla är allt för positiva och VIX är extremt lågt och placerarkollektivet säger att det har aldrig sett så bra ut som nu. Det är då vi ska vara som mest försiktiga, det vet ni.